välkomna till Flodnys sällskapsspel. Idag ska vi titta på ett spel som jag tror jag har spelat mest av alla. Det heter Travspelet, det är från Alga. Och det är allas våran favoritinventor som har gjort det, det vill säga Dan Glimne. Det är ett familjespel om pengar. 2-6 deltagare och det är från 10 år uppåt. Det stämmer nog bra det. Det handlar om att man ska köra 6 stycken travlopp med sina hästar efter man har tränat dem. Och den som har tjänat mest pengar har vunnit. Och hur kommer det sig att jag tycker det här är så märkvärdigt då? Ja, jag ska visa lite grann. Ja, som ni ser, hur mycket grejer som helst. Det här kan ju inte annat än att gilla, givetvis. Hästarna består egentligen av små papperslappar som har då olika värden. Har den -5 så kan han alltså inte gå 5 steg om han slår en 5 på tärningen. Och tärningen i sin tur är bara gjord från 2 till 5. Inga 6-rätter. Den gula tärningen däremot har 6-rätter. Man kan då träna upp den här hästen upp till +4. Det betyder att om jag slår 2, 3 eller 4 så får jag ta ett extra steg varje gång. För hästen är ju i bra form. Det finns andra hästar som börjar på +2 och slutar på +5. Ja, lite olika. I början får man bara köpa de 12 första hästarna och 12 första numren. Och så vidare. Och sen har vi har travkort. Det är händelser som händer under själva travspelet. Under själva 6 loppen. Vi har träningskort. Träningen sker här uppe på den gröna. Och det är bara 13 steg så det går ganska fort. Travprogrammet har man ett. Och här har vi redan börjat med husregler. Lopp 3 och 4 har vi bytt längd på. Och det här är lite intressant. För det finns alltså start för långlopp och start för kortlopp. Och här är målet. Det vill säga kortlopp är en raksträcka plus ett varv. Långt lopp är alltså 2 sträckor och en kurva plus ett varv. Vi kom underfund med eftersom att lopp 3 är ett handikapplopp och min dåvarande sambo hon sa att det där stämmer inte med handikapplopp, du kan inte ha ett kort lopp på det. Så då bytte vi helt enkelt och mycket riktigt det stämde mycket bättre. En enkel justering så vi bara bytte plats. Man kör alltså loppen 1 och 2 efter varandra efter man har tränat. Sen tränar man igen. Sen kör man lopp 3 och 4. Sen tränar man igen. Och sen kör man lopp 5 och 6. Det är det ena delen som hör ihop med själva hästarna. Men sen inte nog med det. Du kan ju givetvis satsa på de här hästarna också. Och det i sin tur beror ju lite grann på hur du själv vet att din häst är. Det är ju nämligen så här att om din häst har många träningskort under sig, för de här samlar man på, då är det förmodligen en bra häst. Då satsar man lite extra pengar på de hästarna. Men däremot om du vet att din häst inte har en sportslig chans, ja då satsar du ju ingen pengar på dem. Och du får satsa upp till 2000 kronor på 3 hästar om det är 6 hästar med i loppet och så går det neråt. Och här blir det ett problem därför att jag både spelar och sköter träningen och travet. Och då blir ju det ibland lite fel. Jag har råkat ut för att folk tycker inte att jag sköter mina hästar rätt. Om till exempel min häst är riktigt dålig. Då brukar jag se till så att den går här ute. Längst ut. Så att den inte är i vägen för de hästar jag har lagt ner pengar på. Så får man inte göra. Och det stämmer enligt ATGs regler, alltså de som ligger bakom bettingen på travbanorna. Så är det sant, man får inte göra så. Men man får å andra sidan, man får egentligen inte heller spela på sina egna hästar. Nåväl, det där är bara en mindre detalj. För det handlar som sagt om att få så mycket pengar som möjligt. Och då är det ju betydligt lättare kanske att ha en riktigt bra häst.
Jag kan säga det med en gång. När ni tränar och får välja mellan att antingen köpa för dyra pengar eller ta gratis, köp. Köp. Alltså det spelar ingen roll. Här står till exempel 1 för 500, 2 för 1500 eller 3 för 3000. 3000. 3 kort. Tveka inte. Det är garanterat att det betalar tillbaka sig när som helst. Låna pengar. Ja, vi har aldrig haft några problem med att inte pengarna räcker. Så det tycker jag inte behövs. Som till skillnad från en annan sånt här spel som heter Jägersro. Där man alltså har lånat pengar på samtliga race. Vilket inte fungerar. Och man får tillbaka pengar och så vidare. Så att det är inga stora problem överhuvudtaget. Ett kort har vi plockat ur den här högen. Jag tror det är punktering. Ja, det var det. Punktering. Flytta bara 2 steg varje gång det är din tur. Enligt alla regler så kan du inte köra din häst med punktering på vagnen. Det går inte. Har du inte någonting på sulken så nej. Så det kortet har vi eliminerat. Det fungerar helt enkelt inte. Är det lätt att få tag i det här spelet? Ja. Det här spelet säljs hela tiden där ute. Men det är olika mycket grejer kvar i det kan jag säga. Det vill säga det är inte alltid att ni får ett komplett spel. Jag har fått jaga rätt på många olika delar. Bland annat de här gemen som ligger här. Som man sätter för att markera formstyrka på. Så att det kanske inte alltid är komplett. Just det. Man kan också sätta på plats om man vill till exempel. Och det har jag gjort lite speciella markörer för. Jag har också plockat in lite extra hästar om det skulle behövas. Det finns inte med från original. Det som absolut är bäst med det här spelet, det är att man vet inte vem som har vunnit efter de 4 första loppen. Men när träningen efter 4:e loppet är gjord, då börjar man skönja ett mönster och då gäller det bara att rädda vad som räddas kan. Ett litet aber kan tyckas, men det är inte stort. Spelar man det normalt uppifrån och ner, alla har ungefär samma chans att komma 1-2. Och vilken häst ska jag välja? Ja, det spelar heller ingen egentlig roll. Jag är bara förtjust i de gula hästarna bara för att jag tycker om gult. Är det bra? Jag vet inte. Sen blir det att vissa får favoriter därför att den där hästen gick ju så bra. Och jag har till och med fört statistik över vilka hästar som har vunnit och inte vunnit. Nu har jag vet inte vad de papperna är idag, men det, alltså man kan nästan leva det här spelet om man vill. Det här är ett spel som man tar fram. Och jag har fått klipp och klistra mitt och jag har inte spelat mycket på det. Fullt rekommenderbart för er som tycker om både att pengaspel och lite grann när det är mycket prylar och så. Och spelet är rättvist, tro ingenting annat. Det är tack vare, det är inte tärningar som egentligen bestämmer så mycket hur det går för er. För plötsligt så kan det visa sig att okej, du ligger sist. Då får du ett kort som säger ställ dig framför ledande häst i samma bana. Plötsligt så leder du och då har du kanske legat ett halvt varv efter. Allt kan hända där ute. Allt. Men 2 år i en trav och du är diskvalificerad. Det gäller också där ute. Precis som i verkliga livet. Tack Dan Glimre för det här spelet. Det här spelet det ligger garanterat alltid högst upp bland mina topp 5. Alltid. Om det är något spel som jag tycker att man borde spela då spelar jag helst detta. Men spela aldrig med 2 spelare om ni kan undvika det. 3, 4, 5 och 6 går bra. Men 2 spelare, det blir enformigt. För efter ett tag så märker man att den andra kommer att vinna. Det spelar ingen roll vad jag gör. Då är det inte roligt längre. Tack för att ni har tittat. Hej då!